Anders Treff ska köra race 2 på SSM 2015. Startar i på andra position. Första startled på högersidan. Lycka till! Ska vi se om lamporna kommer igång. Det är första, andra, tredje, fjärde, femte. Och där släcker vi dem. Ja. Nu går det iväg. Ja, Gellerstedt får en ganska bra start. Och är nog aspirant på att vara först in i första sväng. Till och med från sjätte, fjärde rutan tror han inte. Ja. Mycket riktigt. Ja. Så vi har Gellerstedt före Thorén, före Anders Treff. Sen kommer Rickard Niva också smitit upp två positioner. Sen följt av Erik Blixt, Niklas Kristiansson över krönet. Och Gellerstedt har redan fått en liten lucka där. Alltid lika intressant svängen upp mot Hornålen första varvet. Trångt. En bra sammanfattning. Alltså det är många som har gått skolan över att det finns ingen idé att stå i kö i innersväng. För det är lika bra att köra om på yttern. Jaha. I alla fall första varvet. Men vi har alla bilar med oss. Ut på rakan på första varvet har vi då Gellerstedt före Thorén. Rickard Niva har du smittit upp en placering till och även Erik Blixt. Det är Anders Treff som har tappat ett par placeringar. Ja, vi är gott om omkörningsförsök längs rakan. Ja. Och Niva tog Thomas Thorén in i första svängen tar jag för att nu är han uppe på andra plats över krönet. Och även Erik Blixt ser ut att ha slagläge på Thorén. Det är tätt. Det är ett tätt pärlband. Ja. Och då har vi en, ska vi se. Var det inte det där Oskar, vår 16-åring, ja, som tog en placering över krönet? Eller upp mot krönet. Ja. Ser man behåller den också? Det tror jag. Ut ur Hornålen var den före i alla fall. Ja. Och där nere i Lito tog Erik Blixt Thomas Thorén. Så nu är Erik Blixt uppe på tredje plats. Men får vi se om Niva är lite närmare. Niva har fått upp farten. Så vi ser, han tog ju varvrekord i race 1. Och han är inte långt ifrån redan nu på andra varvet. Som man körde på 1.08.2. I 6.78 har en liten kant där om en placering på bakan. Det är vad som hände. Det är lite positionsbyte över NVK också här, va? Ja. Ska vi se. Ja. Det är så många bilar att man hinner inte med att se alla. Nej, det är rätt mycket tajta fighter hela vägen runt. Ja. Nu ska vi se upp. Ja, det är Eckermark släpper väldigt, väldigt snällt upp mot Hornålen. Niva är nästan i kapp där. Ja, Niva kommer att gå om på rakan. Det kan jag nästan ta gift på. Det behöver inte göra. Vi låter räcka. Ja. Ska vi se, han borde vara för långt innan inbromsningen där nere. Ja, Rickard Niva upp på första plats. Du menar ordningen är återställd nu sen igår då? Ja, nu är väl... Nej, jag tror det var en gruppe till emellan där. Jaha. Jag tror det var så att Blixt var före Gellerstedt. Ja. Men det blir lite utdraget nu. Ja, ja, jag är i och för sig då, ja, ganska tight över 67an där på, ja, lite... Jimmy Wissed tar sig förbi Hans Drangel, ja, tror jag. Eller så var det, verkar som han fick problem där i svängen. Han tappade flera placeringar, Hans, ja, Drangel. Ja,
problem över krönet också, så att kämpa det. Så ut på raka nu så har Rickard Niva ryckt till sig en liten lucka före Christer Jallerstedt. Så har Erik Blixt som försöker komma ifatt. Men det går lite långsammare nu. Ja. Niva ligger och ser på tider som ungefär sekunden snabbare än tvåan och trean. Ja, det är ett långt pärlband. Ja, det är ett långt pärlband. Vi ser här om Oskar försöker att ta sig förbi Elisen där, och lyckades inte riktigt. Man vill. Här har vi också 74 och 78 nere. Ja, de är tre en hög där. Barnet slutar en hög utanför barnet. Nej, men det är väl... Men det är kul, det är lite kamp där, lite längre ner i fält. Det brukar vara kamp om platsen är väldigt, väldigt långt ner. Vi har till och med... jag tror att det är de som åker upp från tvåan och det är faktiskt de tre sista. Och de har en egen liten kamp där, så att det är racing hela varvet runt. Ja. Det är sådana här tillfällen man behöver vara höga. Nu får vi se om Oskar får slagläge på Elisen här inför första sväng. Och han tog honom där, ja. Ja. Så att nu ska vi se, vad är Oskar uppe på för position då? Nian borde han vara på 12:e. Nej, gick förbi Andreas Jänke. Ytterligare en kamp här mellan 74 och 78. De har kampats hela tiden, tycker jag. Ja. Fram och tillbaka. Nu byter de tillbaka, tror jag. Ja. Ja, men det är... Ja. Kryss till, vad är det? Fler decimeter med honom. Ja, det är... Jag har inte sagt att det är otryggt. Nej, det är... Bytte tror jag är mer vid tågutgången och vänder utan tillbaka. Ja. Får vi se om Niklas Kristiansson kan plocka Torén då längs rakan. Ja. Där är... lite utdrag till toppen. Ja. Vi får se om Elisen 77 sparar mot Oskar. Ja. Ja, Oskar kör lite defensivt med rakan där. Ja. Det kan straffa sig, det kan gå bra. Det gick bra, tror jag. Han kom ut först i Sovjetunionen. Ja. Men nu, ja, det är tätt över NGK här också. Minsta misstag och man är ute. Ja. Mycket jättefint. Ja, vi ska se här. Fighten om de tre sista ut på rakan här. Ja, 95 mot 91. Rött mot blått. Niva kommer där snart i kapp, så det blir varmt också. Mm. Och en gul flagg där nere i sågårdskurvan. Jaha. Vad har hänt då? Det har jag missat. Nu är väl Niva i kapp där. Ja, i kapp och varvar och de släpper förbi. Jättefint. Och här är nummer 90 mot 97. Japp. Kristoffer Wern i sin skrynkelorange. Får kanske ge sig för Jimmy Visshed om den nu inte har varit gul flagg där nere. Ja. 78 har ett rejält försprång på 74 där. Och de tre längst bak, de fightas ner lite och side by side och det är tight där.
lång tid har vi kört? Vi har varit ute i 9 minuter. Ja. Ska vi se, nu har vi 3 bredd här ut på rakan. Vi har Värn Visshed och Björn Mullart. Ja. Två i bredd över krönet och vi ser en Visshed tar Kristoffer Värn. Nej, Värn lämnar ungefär en bildredsplats. Vi ser om Jimmy Visshed tar min kommer förbi i hårdålen. Det gjorde han inte, men de var sida vid sida fortfarande. Värne för fortfarande ner i Lito med Jimmy Visshed på yttersidan. Och när de fightar så tätar det till bakom dem. Och vi har Hans Drangel som körde förbi. Tror jag Värnberg fick lite dålig utgång på rakan där som får släppa 2 bilar. Niva nu kör ut på rakan eller passerar så hade vi snart kommit upp, ja, i 12 minuter. Här är ju 4 bilar på bredd nästan. Ja, det blev en lite rörigt där. Ja. Varvning och 3 stycken som fightas av position, 2 som ska varva dem. Ja. Och här uppe, mitt framför oss här uppe, så tror Bertil Thorsson tror jag har parkerat. Ja. På betryggande avstånd tycker jag, så att det borde väl inte generera en guldflagg där. Inte ens så stor i alla fall. Nej, då är det. Fler fighter ut på rakan. Fler fighter upp för vänster mot K-nålen. Nu tror jag att Niva, om jag gissar, så borde Niva gå ut på sitt sista varv nu. Ja, det gör han. Så med en betryggande ledning till Christer Hellerstedt på 4,4 sekunder. Ja, här är vi tajt mellan Eckermark och Hans Nordström. Ja, och här är det också tajt 64 och 73. Ja, Thomas Thorén och Niklas Kristiansson fightar som position där under de varvade Nils-Erik Persson tror jag, 84. Nu har vi Niva ut ur kalkposten. Se om vi lyckas tajma målgången den här gången. Det är alltid nu, det är alltid en sport faktiskt. Det blir rätt för det. Ja, du har koll på det, tror jag. Här kommer Niva. Ja, Niva över bäcken, ut på rakan. Nej, det var, nu fick han lastläppskylten. Va? Fick han den nu? Nej, de flaggar. De flaggar, ja. Men det är frågan om flaggan han kommer ut där, för Niva låg ganska nära. Ja. Och det ser inte ut som att Niva har tagit målflagg, utan... Han har nog fattat det, nej. Nej. Han kör på, så bara visslar om det.